Den här filmen visar hur du söker vetenskapliga artiklar i ERIC. Du hittar ERIC i databaslistan på UB:s webbplats eller i ämnesguiden för pedagogik och lärarutbildningar. Det är viktigt att du söker i ERIC via bibliotekets webbplats. Annars går du miste om de fulltextartiklar vi ger tillgång till. ERIC är en omfattande utbildningsvetenskaplig databas med referenser till artiklar i internationella vetenskapliga tidskrifter. Du måste använda engelska sökord, men den forskning som rapporteras kan vara från Sverige eller andra länder. Forskare publicerar sig på engelska för att sprida sin forskning internationellt. För att göra det lättare att förstå hur man söker har vi valt ut en frågeställning. Hur använder pedagoger datorn i undervisningen för att främja elevers läsutveckling? Börja med att skriva ner din frågeställning eller ditt uppsatsämne. Välj ut de viktigaste orden i frågeställningen, i det här fallet datorn i undervisningen och läsutveckling. Du kanske prövar en fritextsökning på Computers, Reading och Teaching. Som du ser blir det väldigt många träffar och många är förmodligen inte relevanta. För att förbättra sökningen kan du söka på ämnesord istället. Fördelen med att söka på ämnesord är att de artiklar du hittar har mer fokus på ämnet än om du söker i fritext, alltså skriver in ordet i sökrutan utan avgränsningar. Alla referenser till artiklar i ERIC har ämnesord som man hittar i Thesaurus. Thesaurus är en hierarkiskt ordnad ämnesordslista. Leta efter ämnesord på engelska som motsvarar eller ligger nära de utvalda begreppen från frågeställningen. En sökning på Computers visar att begreppet finns som ämnesord. Bredvid begreppet finns en mapp. Klicka på mappen för att se vilka närliggande ämnesord som finns. Computer uses in education och computer assisted instruction ligger nära datorn i undervisningen. Bocka för dem och klicka sedan på Add to Search. Ämnesorden hoppar in i sökrutan. Gör en ny sökning i Thesaurus på Reading. Öppna mappen. Här finns Reading Skills, Reading Improvement, Reading Comprehension och Reading Ability. Klicka på Add to Search och de utvalda begreppen hoppar in i nästa ruta. Mellan varje ämnesord finns OR som innebär att något av begreppen kommer att finnas med i varje artikel. Bocka för rutan Peer Reviewed för att avgränsa sökningen till artiklar från vetenskapliga tidskrifter och klicka sedan på Search. Databasen letar nu upp alla referenser med Computer Assisted Instruction eller Computer Uses in Education. Samtidigt ska något av de fyra begreppen för läsutveckling förekomma som ämnesord. Ett ämne kan uttryckas på många olika sätt. Det är därför en fördel att söka på flera alternativa begrepp samtidigt. De ämnesord som valts ut motsvarar eller ligger nära de ord som hämtats från frågeställningen. Ibland kan det vara svårt att hitta ämnesord som motsvarar de ord man själv tänker på. Då kan det underlätta om man letar efter mer generella begrepp. Sökningen ger 564 träffar. Här kan man avgränsa till publiceringsår, till exempel 2010 och framåt. Nu är det bara 193 referenser kvar. I denna studie har forskare undersökt effekterna av datorbaserade insatser för elever med lässvårigheter i årskurs 2.
Du får information om författare, tidskrift, en sammanfattning av artikeln och ämnesord. Klicka på länken Fulltext för att få fram artikeln. Du kan nu skriva ut eller spara artikeln. Det är viktigt att komma ihåg att det kanske inte finns några artiklar som täcker in alla aspekter av ämnet. Då kan du behöva söka på ett av begreppen i taget. I det här exemplet skulle det kunna vara en sökning på enbart läsutveckling. På samma sätt kan du tänka när du väljer ut artiklar från sökresultatet. Alla artiklar måste inte innehålla alla begrepp från frågeställningen. Det är ditt sammanlagda urval av tidigare forskning som speglar ditt ämne.